Tänkte mixa ihop en video. Tänkte vara lite snabb. Jag är på den. Ja, jag har haft lite otur igår och idag då. Därför inte jag riktigt mår så bra, men glömde nycklarna på nöjes och tappade lite autografer. Därför har jag så här nu, det vet ni. Vi sökte på det där, bara lite stund kvar. Men vi måste snart börja. Jag tänker ta den här till min telefon så kan jag lägga ut sen. Det ska man också göra. Men jag tänkte nog mixa ihop det med den här till telefon. Då vet ni att jag mår inte riktigt 100. Men jag tror att Thomas sa något bra grej. Ja. Hur ser man löst det på konsekvenser? Mående ska jag typ spela brännboll med på olika brännbollen. Ja, jag ville bara. Och kanske spela lite hårdrock i helgen då. Med webb och butik och med Veronica på lördag då. Ursäkta det jag kom till och inte ville. Ja. Det är lite bög och känslor då. Inte riktigt bästa. Men jag har haft roligt ändå. Ja, men då vet ni. Det är bra med kväll, men det är som det är. Jobbigt, men jag hade sagt min nyckeln på jobbet. Min mamma och Thomas bara. Men och Thomas vet om det med autograferna, men jag får se det blir. Ja, men det är långt. Hej.